Hej. Nu ska vi gå igenom Karl Marx teorier om ekonomisk bas. Men innan vi gör det så ska vi börja med att titta lite grann på historiesyn. Vi kommer att titta lite grann hur man kan uppfatta och tolka historien. Historieuppfattningen innan Marx, den var i regel idealistisk. Det betyder att man uppfattade Samhällsförändringar, att det, det berodde på stora mäns handlande. Det kunde vara kungar, militärer, präster, adelsmän. Det var människor, det var aktörer som grep in och gjorde någonting som kom att påverka samhället och därmed historien. Dessa aktörer var ofta inspirerade av religiösa eller ideologiska idéer. Och idéerna styr samhällsutvecklingen alltså. Utifrån detta perspektiv finner man inga direkta lagbundenheter i samhällsutvecklingen och historien utan historien blir en rad händelser. Både kausala händelser med orsak och verkan, men också för varandra isolerade och oberoende händelser. Slumpartade tillfällen. Om vi ska uttrycka oss lite mer vardagligt så kan man ju ställa en fråga som många elever har ställt sig varför ska vi ens läsa historia? Det som har hänt, det har hänt. Det är olika slumpartade händelser och det är ingenting som vi kan göra åt nu. Och varför ska vi ens bemöda oss att studera det? Ja, givetvis kan man ju tänka så. Men Marx han kommer komma med ett alternativ. Han påpekar att det som har skett i historien, ja, det är inte ett resultat av en slump. Utan vi kan tolka det genom en teori. En teori där saker och ting blir lite mer begripligt. Dock kommer både Marx och Engels redan från början att varna att denna teori inte på något sätt är ett recept eller ett schema efter vilken historien kunde läggas till rätta. Utan en teori är ju ett verktyg att skapa förståelse, att underlätta forskning. Kanske i bästa fall se en viss röd tråd som löper genom historien. Marx kommer att införa en helt annan historisk och det är den som kallas för historiematerialismen. Det viktigaste för att förstå förändringar i samhället och också förstå historien är enligt Marx att observera förändringar i det materiella. Det vill säga hur vi producerar livsnödvändigheter såsom mat, boende, kläder och annat. Men också vem som äger produktionen och hur vinsten av arbetet fördelas. Två begrepp som Marx använder för att förklara samhället, det är ekonomisk bas och ideologisk överbyggnad. Den ekonomiska basen, den är primär, den är först. Medan överbyggnaden uppstår i andra hand, den är sekundär. Och den ideologiska överbyggnaden, den kommer att spegla basen på ett bevarande sätt. Vi kommer gå in mer på det senare. När det gäller den ekonomiska basen så tänker sig Marx att den är uppdelad i två bitar. Dels finns produktivkrafter. Kortfattat kan man säga att produktivkrafter, ja det är människans förhållande till naturen. Det handlar om hur människor använder råvaror, verktyg, maskiner, teknik och kunskap för att nyttja naturen. Andra delen i den ekonomiska basen, ja det är produktionsförhållanden. Produktionsförhållandena? Mm, Kortfattat kan man säga att det är människans relation till varandra. Det handlar om makt och organisation. Vem äger och vem arbetar? När det gäller produktivkrafter, alltså människans förhållande till naturen, så förändras det kontinuerligt i och med att ny teknik uppstår och nya kunskaper växer till. När det gäller produktionsförhållanden, som var ju människans relation till varandra, så förändras de mer sällan. Det är tvärtom, produktionsförhållanden vill i regel bevara samhällets maktstruktur. Och detta gör man med hjälp av den ideologiska överbyggnaden. Den ideologiska överbyggnaden består av politik, konst, litteratur, religion, filosofi och juridik. Och alla de här ideologiska idéerna, tankarna, ja, de avspeglar den ekonomiska basen, menar Marx. De avspeglar Produktionsförhållandena. De som har makt ser till att stifta lagar som gynnar eliten. De som har makt ser till att religionen legitimerar deras styre. Och de som har makt ser till att filosofin går hand i hand med de föreställningar som den härskande eliten har. Tycker ni att det låter krångligt? Vi ska gå igenom några historiska exempel som Marx använder för att styrka sin teori. Innan människan började bygga civilisationer så levde alla människor i ett ursamhälle, tänker sig Marx. Den moderna människan har ju funnits i ungefär 200 000 år och det är väl de senaste 12 000 åren som vi har varit jordbrukare. Dessförinnan var vi jägare och samlare. I detta ursamhälle så fanns ingen strukturell ojämlikhet, påpekar Marx. Och varför inte det? Jo, det beror på den ekonomiska basen. När det gäller den ekonomiska basen och produktivkrafterna, som är ju människans förhållande till naturen och teknikanvändning, så var vi alla jägare och samlare. Och när det gäller produktionsförhållanden, ni kommer ihåg, det var ju människans relation till varandra och till arbetets organisation, så var alla jämlika därför att alla var med och bidrog till försörjning av gruppen. Män, kvinnor och barn. Den ekonomiska basen kom därför att styra den ideologiska överbyggnaden, det vill säga hur människor tänkte. I detta ursamhälle så tänker sig Marx att ägandet var inte viktigt, därför att är man jägare och samlare så kan man inte samla på sig en massa lösöre utan man har det viktigaste man behöver för sin överlevnad. I detta ursamhälle så delade också människor med sig av resurser. Fällde man en buffel så delade man såklart med den övriga gruppen därför att man kunde inte äta upp allting själv och dessutom är ju samarbete viktigt att om jag ger dig mat idag kanske du ger mig mat imorgon. I detta samhälle så kom inget överskott att produceras. Och när inget överskott produceras så kommer heller inte uppstå strid och vem som ska få äga och kontrollera överskottet. Någon gång för ungefär 12 000 år sedan kom människan att överge ursamhället till förmån för jordbrukssamhället. Och Marx förklarar detta genom förändringar i den ekonomiska basen. Det kommer att bli förändringar i produktivkrafterna. Produktivkrafterna, det är ju människans relation till naturen och teknikutveckling. Och vi kommer nu att bli jordbrukare. Och när det ändras, ja då kommer också produktionsförhållandena ändras. Ni kommer ihåg, det är ju människans relation till varandra och hur arbete ska organiseras. I ett jordbrukssamhälle så kommer behov av arbetsdelning att uppstå. Och det har att göra med att när människor är bofasta så kommer det finnas behov av att skydda befolkningen där från andra grupper av människor. Det kommer också uppstå behov av styrning och administration och därför kommer olika yrken att tillkomma i detta samhälle. I detta samhälle behöver också jordbrukarna producera ett överskott av mat som ska räcka till de andra yrkesgrupperna. Tidigare räckte det med att jägare och samlare skaffade mat åt sig själva men nu måste alltså människor skaffa mat åt andra också. Och med det så kommer också frågor om vem som ska äga och kontrollera detta överskott. Här kommer alltså en konflikt mellan olika grupper att uppstå, menar Marx. Vi återkommer med till den senare. Man kan också tänka sig att män och kvinnor kommer att särskiljas nu i klassiskt jägar och samlarsamhällen så brukar det vara en regel att kvinnor föder färre barn. Man ammar barnen längre. Och det här kan man se bland annat i studier av folk som idag lever som jägare och samlare. Men när människan blir jordbrukare så kan man skaffa fler barn och då kan man tänka sig att kvinnorna blir mer hemma och männen kommer att få större makt gällande produktionsförhållandena. Alltså männen kommer att ha en större makt när det gäller deras relation till hur arbete organiseras. När den ekonomiska basen ändras förändras också den ideologiska överbyggnaden. Alltså sättet att tänka och föreställa sig saker. Nu menar Marx att nu uppstår lagar om privategendom för det är viktigt att se vem som äger vad. Man kan också nu tänka sig att nu uppstår behov av att kontrollera sexualiteten och i synnerhet kvinnans sexualitet. Med privat egendom så kommer också arv att bli viktigt. För den dag jag dör, då ska mina barn ärva mig. Och då är det viktigt att jag vet att det verkligen är mina barn och inte någon annans barn som kommer få min egendom. Och Därför behöver sexualiteten kontrolleras. Och här kommer religionen att fylla en funktion. Världsreligionerna vi har uppstod ju i jordbrukssamhällen och det är inte därför är konstigt att de talar om att sexuellt samliv det tillhör äktenskapet. Det vill säga sexualiteten måste skyddas och hanteras på ett speciellt sätt så att det inte ställer till problem när det gäller till exempel arv, alltså den ekonomiska basen. Musik.